Ursäkta, kan du hjälpa mig? Ja, gärna. Var ligger närmaste tågstation? Tågstationen är inte långt bort. Hur kommer jag dit? Gå rakt fram till trafikljuset. Okej, rakt fram till trafikljuset. Sedan svänger du höger. Höger, förstått. Fortsätt längs gatan. Hur långt är det därifrån? Ungefär 10 minuter till fots. Det är bra. Ja, det är inte långt. Finns det ett café på vägen? Ja, till vänster i hörnet. Perfekt. Är vägen väl skyltad? Ja, det finns många skyltar. Måste jag korsa en stor gata? Ja, men det finns ett trafikljus. Bra att veta. Är stationen stor? Ja, den är ganska stor. Finns det biljettautomater där? Ja, direkt vid ingången. Kan jag betala med kort där? Ja, kortbetalning är möjlig. Finns det också en informationsdisk? Ja, precis bredvid automaterna. Toppen. Går det tåg till centrum därifrån? Ja, mycket regelbundet. Vet du hur ofta? Ungefär var 10:e minut. Det är praktiskt. Finns det också toaletter där? Ja, i källarplanet. Är de lätta att hitta? Ja, följ bara skyltarna. Tack så mycket för din hjälp. Ingen orsak. Ha en bra dag. Du med. Hej då! Hej då. God kväll. God kväll. Kan du köra mig till centrum, tack? Ja, gärna. Vart vill du exakt åka? Till Stortorget, tack. Inga problem. Hur lång tid tar resan ungefär? Cirka 15 minuter. Det är bra. Var god och stig in. Tack. Har du bagage med dig? Ja, en liten resväska. Jag lägger den i bagageutrymmet. Tack så mycket. Vill du ha en snabb eller lugn väg? Ta gärna den snabba vägen. Okej. Är det alltid så mycket trafik här? Ibland på kvällarna. Finns det fina sevärdheter på vägen? Ja, vi passerar snart älven. Det låter fint. Är du här för första gången? Ja, det är min första gång i staden. Då välkommen. Tack. Är du här för jobb eller nöje? Jag är här på semester. Bra val. Har du tips på restauranger? Ja, det finns bra ställen vid Stortorget. Perfekt! Vill du höra musik? Ja, gärna lugn musik. Inga problem. Kan jag betala med kort? Ja, kort går bra. Toppen! Vi är snart framme. Det gick snabbt. Här är Stortorget. Tack för skjutsen. Det var så lite. Ha en trevlig kväll. Detsamma. Hej då! Hej då. God morgon! God morgon. Vart flyger du idag? Jag flyger till Barcelona. Har du ditt pass med dig? Ja, här är mitt pass. Tack så mycket. Har du bagage att checka in? Ja, jag har en resväska. Ställ väskan här på bandet, tack. Gärna. Har du checkat in online? Nej, inte än. Inga problem. Vill du ha fönster eller gångplats? En fönsterplats, tack. Okej. Reser du ensam? Ja, jag reser ensam. Är det din första resa till Spanien? Ja, det är första gången. Vad roligt. Ditt flyg går klockan 11. När börjar boardingen? Boardingen börjar 10:30. Från vilken gate? Från gate B23. Hur kommer jag dit? Följ bara skyltarna. Hur lång tid tar det till gaten? Cirka 15 minuter. Bra att veta. Vill du ha ett pappersboardingkort? Ja, tack. Här är ditt boardingkort. Tack så mycket. Har du fler frågor? Finns det säkerhetskontroller nära? Ja, precis runt hörnet. Perfekt. Jag önskar dig en trevlig flygning. Tack så mycket. Hej då! Hej då! God kväll. God kväll. Hur kan jag hjälpa dig? Jag har ett problem med mitt rum. Vad är problemet? Värmen fungerar inte. Åh, det beklagar jag.
Är rummet kallt? Ja, det är väldigt kallt. Hur länge har det varit så? Sen jag kom hit. Har du försökt sätta på värmen? Ja, men inget händer. Jag förstår. Jag skickar en tekniker direkt. Tack. Finns det något mer problem? Ja, ljuset i badrummet fungerar inte. Åh, det är så klart irriterande. Jag noterar det. Tack. Vill du ha ett annat rum? Ja, om det är möjligt. Jag ska titta snabbt. Vi har ett ledigt rum. Det låter bra. Vill du byta rum? Ja, gärna. Det nya rummet är på 3:e våningen. Är det lugnt där? Ja, det är mycket lugnt. Perfekt. Här är den nya rumsnyckeln. Tack så mycket. Behöver du hjälp med bagaget? Nej, jag klarar det. Okej. Ursäkta besväret. Ingen fara. Tack för din hjälp. Det var så lite. Ha en trevlig kväll. Detsamma. Hej då. Hej då. God dag. God dag. Hur kan jag hjälpa dig? Jag vill hyra en bil. För vilken period? I 3 dagar. Från idag? Ja, från idag. Vilken bilklass vill du ha? En liten bil, tack. Har du körkort med dig? Ja, här är mitt körkort. Tack så mycket. Har du också legitimation? Ja, varsågod. Vill du ha försäkring? Ja, helförsäkring tack. Vill du även ha GPS? Ja, det vore bra. Kör du ensam? Ja, jag kör ensam. Bilen är en bensinbil. Det är okej. Vill du hämta bilen fulltankad? Ja, tack. Lämna den då fulltankad. Okej, jag förstår. Priset är 450 kronor per dag. Allt klart. Betalar du med kort? Ja, med kort tack. Behöver du en bilbarnstol? Nej, tack. Här är hyresavtalet. Tack. Skriv under här, tack. Ja, ett ögonblick. Bilen står på plats 12, Var är platsen? precis bakom byggnaden. Perfekt. Har du fler frågor? Nej, allt är klart. Trevlig resa! Tack så mycket. Hej då! Hej då! Ursäkta, kan du hjälpa mig? Ja, gärna. Jag är ny i staden. Välkommen. Vilka sevärdheter kan du rekommendera? Gamla stan är mycket fin. Vad kan man se där? Det finns gamla hus och smala gränder. Det låter bra. Finns det också ett museum? Ja, Stadsmuseet är väldigt populärt. Var ligger museet? Det är nära torget. Hur kommer jag dit? Gå rakt fram och sedan vänster. Hur lång tid tar det att gå? Ungefär 10 minuter. Finns det också en park? Ja, parken vid ån är mycket vacker. Kan man promenera där? Ja, det finns många stigar. Finns det kaféer där? Ja, flera kaféer med terrass. Perfekt. Hur är det med en kyrka? Den stora kyrkan i centrum är välkänd. Kan man besöka den? Ja, den är öppen på dagen. Kostar inträdet något? Nej, inträdet är gratis. Finns det utsiktsplatser? Ja, från kullen har man fin utsikt. Hur kommer jag upp på kullen? Med buss eller till fots. Vilken busslinje går dit? Linje 5. Går den ofta? Var 15:e minut. Det är praktiskt. Har du fler tips? Morgonmarknaden är väldigt trevlig. När är marknaden öppen? Från klockan 8 till 13. Tack så mycket för tipsen. Ingen orsak? Ha en bra dag. Detsamma. Hej då! Hej då! God morgon! God morgon. Hur är vädret idag? Idag är det soligt. Det är fint. Ja, det är mycket skönt. Är det varmt ute? Ja, det är cirka 22 grader. Det är perfekt för en promenad. Precis. Fortsätter det så? Ja, hela dagen. Är det blåsigt? Nej,
Nästan ingen vind. Då är det perfekt ute. Det stämmer. Hur var vädret igår? Igår regnade det. Det märkte jag. Idag är det mycket bättre. Hur blir vädret imorgon? Imorgon blir det lite svalare. Regnar det imorgon? Nej, det förblir torrt. Det är bra. Kommer det moln på kvällen? Ja, några moln kommer. Blir det kallt på kvällen? Ja, det blir lite kyligare. Då behöver jag en jacka. Det är en bra idé. Hur är vädret här på sommaren? På sommaren är det ofta varmt. Och på vintern? På vintern är det kallt och ibland snöar det. Snöar det ofta? Inte så ofta. Gillar du soligt väder? Ja, jag älskar sol. Jag också. Då njuter vi av dagen. Precis. Tack för informationen. Ingen orsak. Ha en bra dag. Du med. God dag! God dag. Hur kan jag hjälpa dig? Jag vill boka en stadsvandring. Gärna. Vilken dag vill du gå? Till imorgon, tack. Imorgon har vi flera vandringar. Vilken tid börjar de? En tur börjar klockan 10. En annan börjar klockan 14. Jag vill ha turen klockan 10. Okej. Hur många personer är ni? Jag är ensam. Inga problem. Turen varar cirka 2 timmar. Det är bra. Turen är på svenska. Perfekt. Vill du ha en klassisk eller historisk tur? Jag vill ha en historisk tur. Mycket bra val. Turen visar Gamla stan. Det intresserar mig mycket. Samling är på Stortorget. Var exakt på Stortorget? Framför Stadshuset. Bra, det hittar jag. Priset är 150 kronor. Okej, Vill du betala kontant eller med kort? jag betalar med kort. Allt klart. Här är din bekräftelse. Tack så mycket. Har du några fler frågor? Finns det pauser under turen? Ja, en kort paus finns. Toppen. Var där 10 minuter innan. Det gör jag. Jag önskar dig en fin tur. Tack. Hej då! Hej då. God morgon. God morgon. Välkommen till frukosten. Tack. Ingår frukosten? Ja, frukosten ingår. Vilken tid serveras frukost? Från klockan 7 till 10. Toppen. Var kan jag sitta? Du kan välja ett ledigt bord. Tack. Vill du ha kaffe eller te? Jag tar gärna kaffe. Med mjölk eller utan mjölk? Med mjölk, tack. Självklart. Finns det också te? Ja, flera sorter. Perfekt. Finns det färska frallor? Ja, frallorna är färska. Finns det också bröd? Ja, vi har rågbröd och vitt bröd. Mycket bra. Finns det sylt? Ja, jordgubb och aprikos. Jag tar jordgubbssylt. Absolut. Finns det ost också? Ja, flera sorter. Finns det också korv? Ja, skinka och salami. Finns det ägg? Ja, kokta ägg och äggröra. Perfekt. Finns det frukt? Ja, färsk frukt finns där. Det är toppen. Finns det yoghurt? Ja, naturell yoghurt och fruktyoghurt. Jättebra. Är frukostbuffén öppen? Ja, ta för dig fritt. Tack för informationen. Ingen orsak. Frukosten ser god ut. Det gläder mig. Då njuter jag av min frukost nu. Smaklig måltid. Tack. Behöver du något, säg till. Det gör jag. Ha en fortsatt fin morgon. Tack detsamma. Ursäkta. Ja, varsågod. Jag har ett litet problem. Vad har hänt? Min mat är kall. Det beklagar jag. Vad beställde du? Jag beställde pastan. Jag förstår. Får jag titta på tallriken? Ja, självklart. Du har rätt, maten är inte varm. Ja, tyvärr. Det ber vi om ursäkt för. Vill du ha en ny rätt? Ja, tack. Samma pasta igen?
Ja, men gärna varm. Självklart. Vill du ha något att dricka så länge? Ja, ett vatten tack. Med eller utan kolsyra? Utan, tack. Okej. Jag hämtar en ny rätt direkt. Tack. Det tar cirka 10 minuter. Inga problem. Vill du ha bröd också? Ja, gärna. Kommer strax. Tack så mycket. Förlåt igen för besväret. Det är okej. Här är vattnet. Tack. Den nya maten kommer snart. Okej. Vi bjuder på drycken. Åh, tusen tack. Ingen orsak. Här är din pasta. Tack. Nu är den varm. Perfekt. Är allt bra nu? Ja, nu stämmer allt. Det gläder mig. Tack för hjälpen. Varsågod. Smaklig måltid. Tack. Om du behöver något, säg till. Det gör jag. Ha en trevlig kväll. Tack detsamma.